Gerhard sagt han vil bli hyllet blott i en minutt. Av var og en på høgtidsdagen et rysligt bra beslut. Bli smalere enn i talare som plegar brer ut. Gör dallret kort och gallra bort det mesta utan prut. Nu står jag här med många vackra meningar på lut. Och innan jag har börjat har det gått en halv minut. Av rädsla för sekunderna går tungan min i knut. När alla tänkta fraser står med kölapp i min trut. Jag hade velat komma med en dundrande salut. Och hade därför laddat min kanon med attiskt krut. Men titta bara innan jag har kommenderat skjut. Så har den dumma klockan tuffat än en kvarts minut. Hur gör jag nu? Vad säger jag? Hur ger jag min tribut? I grevens tid jag finner på ett nödrecept till slut. Karl Gerhard tänkte dig allt var vackert andra sagt förut. Fördubbla det, lägg hjärtat till. Där har du min minut.